sjukaste jag sett! Jag kan inte... Välkomna till ytterligare en söndag med Oskar Fält. Ja, så är det. Och även jag får med idag. Du, fairway-klubbar är ju någonting som vi gör väldigt mycket med. Jag får en del frågor på det, ja. Ja, vi gör mycket fittings på fairway-klubbar, vi säljer mycket fairway-klubbar och sådär. Men jag har ju en teori, det är inte bara jag. Nej, och det är väl praktik för din del också kanske. Ja, men så är det. Jag kan ju inte slå fairway 3 typ från backe, pegga upp dem och så vidare. Absolut inga bekymmer. Men från fairway och ruff, jag tycker det är skitsvårt att slå fairway 3. Jag har till exempel en 4 och en 7 i min bag. Vi ser att vi jobbar mer med det med fittings också. Typ bara 4-7 Så att jag tänkte idag att vi bara ska kort och gott nysta lite i det. Testa lite olika loft på klubbor. Och se, kan vi kanske hjälpa er där ute att faktiskt våga döda fairway 3? Exakt, och vi kommer även toucha lite på hur jag väljer att bygga upp mina fairwood fittings och hur snacket går. Kanske inte mer att det här märket borde du spela eller så vidare, utan vi pratar lite mer form och färg och sådär. Så att det kommer vi köra på idag, kort och gott. Lite fairway-nytta. Ja, och min tes om att ingen ska spela fairway 3. Det får stå för dig. Kör vi. Okej, André, jag har skruvat ihop 4 olika klubbor idag. Ska jag slå så mycket? Ja, men vi kommer börja med 3. Ja. Det är 3 stycken som är det mest väsentliga här. Sen kommer en liten avstickare i slutet. Jag tänker att du ska få börja med den här klubban som när man kommer ut på en demodag på klubben och det kommer en äldre herre och säger jag ska ha en trä 2. En trä 2? Ja, det finns folk som säger det. Ja. Sen säger de, nej men okej då, trä 3 måste jag ha i alla fall. Ja. Och så säger jag, nej men du kanske inte borde ha det. Och så blir de nästan arga på mig. Så du ska få testa den här trätrean idag och se vad tycker du och vad känner du och sådär. Och bara för sydlighetens skull då så har jag fått en Titleist GT2. Jag har ett Hazardous 70 stiff. Det tackar jag för. Det kommer vara samma skaft i alla de här olika loften. Som sagt, jag redan nu känner jag att jag kommer aldrig kunna få någon flykt i denna. Varför känner du så? Men den är... Alltså jag vet inte. Det är ju så lite loft. Okay. Och det är så... Ja, jag vet inte. Det är framförallt lite loft. Men vi ser. Det är visuellt lite loft, eller vad pratar vi inte? Jag tycker bara det ser så svårt ut. Och det ser vi där, så jag var ju knappt närheten av bollen. Nej, det var väl kanske inte klockren träff, skulle jag inte vilja påstå. Jag slår ändå hyfsat faktiskt där. Ska jag också tillägga så här, när vi gör en fitting på järnklubbor så inomhus så kommer vi alltid se att bollträffen sitter lite längre upp. Det gäller ju även träklubbor. Den här klubban som du sätter på skåra 4, skitbra träff. Men hade du stått på en tight fairway här så hade den inte kanske varit på samma sätt. Det där är en klassiker. Den känns som det är en dykdöd. Det där är det jag ser framför mig varje gång jag tar upp en sån här klubba. En dykdöd? En dykdödare. Okej. Vilket hål, eller så här, när skulle du ta upp en trä 3 och när skulle du känna så här, men fasen, varför har jag inte den här i bagen? Alltså enda gången jag har spelat trä 3 det är från 10. Okay. I och med att jag är ganska mycket upp på bollen med alla mina klubbor. Alltså jag vet, vi såg det säkert några siffror här också. Jag spinner ju inte det här någonting heller. Nej, så du spinner ingenting. När jag är kass från 10 med driver, då kan jag skicka på en spoon. Ganska mycket uppbygg. Alltså slår det som en driver. Absolut. Men jag tänker vi kliver på trä 4 direkt här nu. Ja, så detta var en trä 3, 15 graders loft. Precis. Så den får du utav mig, varsågod. Samma skaft. Annan längd, 42,5 istället för 43. Ser vi vad vi tycker om en trä 4 då. Ja. Det här är ju det du spelar idag. Kanske inte just den här, men du spelar en trä 4. Ja. Nu taggar jag om. Jag har gjort det. Bra. Duktig du. Härligt.
Lite tåad. Men ändå ganska god. Kommer du undan med? Ja. Härligt. Känslan att den är kortare är ju faktiskt lite mer trygghetsgivande. Grejen är, jag säljer ganska mycket GT2 i Fairway 4 just. Den står ju spesad på vår hemsida som 43 tum. Jag tycker den borde spelas 42,5 för majoriteten. Ja. Faktiskt. Ta den mer! Oh my god, kolla på den. Men det är en riktig fade. Den hade varit en Hook i Trackman. Intressant fråga igen här nu då. När använder du den här? Den här kan jag. Alltså det här loftet. Nu har ju inte jag så sett en spon i vägen, så jag spelar min 4 egentligen från 10. Helst inte från backen. Helst inte från backen. Då kommer min fråga till dig då. Varför har du den i vägen? Just för att de har en dålig draw med driven. Ja, och varför inte minidriver? För jag har testat det och jag hade... fanns inte så många att få tag på. Nej, och grejen är så här. Och det är varför jag ställer frågan. Det är så här för att när vi slår en klubba från 10 för att vi ska träffa fler fairways, vi väljer en spon istället för driver. Vad är enklast att träffa bollen med? En stor träffyta givetvis. Så att en minidriver som vi kan slå lite mer upp och få kanske lite mer höjd i, kommer du komma undan med så många gånger bättre. Jag säger, minidriver är guld, men det har inte funnits så mycket. Men det kommer komma väldigt mycket. Ja, men exakt. Och jag tror att många av mina fittings kommer se annorlunda ut nästa år. Det kommer inte vara driver, trä 4, trä 7 längre, utan det kommer nog vara driver, minidriver, trä 5 kanske. Härligt. Räcker så. Och det var 4 då? Det var 4. Den supermegaklacken kommer vi faktiskt kanske plocka bort här sen. Den är ju inte jättevacker. Men vi ska jämföra allting här i slutet sen. Du kommer få en annan klubba av mig nu och det är Fairway 5 helt enkelt. Fairway 5, du spelade förra året. Det gjorde du? Ja, det gjorde jag. Intressant. Får vi se om du gör det nästa år. Varsågod. Samma skaft här fast i 42 tum. Så vi har gått från 43 till 42,5 till 42. Men nu, huvudet blir mindre också. Ja, det gillar jag faktiskt med Titleist. Det blir lite så här, du som är upp på bollen med en träklubba, du kan inte ha någonting som är alldeles för stort för då kommer du duffa med baksidan. Jo tack, du bara kollar man med min driver är sliten så är den sliten här bak. Okej, en träsjua då? Ja. Nej, 5. Ja, precis. Förlåt. Den är inte så mycket att skriva hem om. Men du kommer undan. Det gör jag. Alltså du kommer undan ordentligt. Faktiskt. Även långt ut på tå, men den är ju med. Ja. Visste ni det? Knappt. Den är låg. Den är låg. Kommer du undan helt okej också. Den blir något kort, absolut. Får en till där faktiskt. Men det var första. Den där gillar men den är bra. Extremt mycket. Den är bra på riktigt. Kolla, den är till och med grönt. Vad står grönen på? Hur långt är... 2,35 tror jag han satt han på. 2,35. Ja. Det är lite spinn i den också. Ja, visst är det. Ja, kommer undan en lite tunnis. Men det här är ju du och träklubbor, så är det ju. Ja, men det är ju lite därför, nu är inte jag kanske den som representerar hela Sveriges befolkning med golfsvingar. Men nu har vi ju 3 där. Ta en till. En till får du. Sen får du vara nog. Sen får det vara nog. Härligt. Alltså någonstans bara där att se en flykt som lyfter. Det är ju det jag vill åt. Ja. Någonstans.
Och det här tar mig till nästa segment i den här videon. Nu har vi slagit de här 3 olika loften. Vi har slagit fairway 3, fairway 4, fairway 5. Du kommer faktiskt få någonting som du spelar idag en gång till. Och det är det här som jag pratar väldigt mycket om i fittingen. Tar vi en Titleist-klubba till exempel, så ser vi här att den här kronan är ganska hög. Vilket jag gillar. Jag gillar när den är stor. Jag har ju till och med en lite extra stor fairwaywood själv. Jag måste bara säga, jag för min del, jag gillar ju när det är brett och platt. Precis. Ta ping. Jag har ju en gammal ping G25 till exempel. Den gillar du ju. Den älskar jag. För den är platt och det känns som en jävla padda som ligger där bara. Precis, och det finns 2 läger här i fittingen. Antingen gillar du den djupa, eller så gillar du någonting som är lite plattare helt enkelt. Det där ser bättre ut. Exakt. Och det här är en fairway 4. Jag vill att du slår den något slag också för att vi ska se vad olika profiler faktiskt gör snarare än vad loften gör här. Så detta är en Callaway Eye Smoke 3 HL. Yep. Sen fairway 4. Man ser ju direkt att den ligger helt annorlunda. Ja. Upplevs lite mer stängd kan jag tycka. Okej. Det är okej. Kanske det är. Där duffar du lite grann. Ja, det gör. Men du ser vilken höjd du får. Ja, en jädra skillnad. Men den är nästan... Alltså den är bra. Den känns för lång. Ja, och det får ju stå för dig. Det här är mer för att liksom... Ja, gapping är skitviktigt här. Det är det. Men det här är bara för att se vad de olika tendenserna blir i det här. För jag vill ju gärna se lite spin i mina slag. Klart du vill. Klart jag vill. Klart grabben ska ha lite spin. Och det där händer när du inte får någon spin. Så är det. Det måste vara jobbigt att vara så mycket upp på bollen som man har ett helt arsenal i vägen man inte kan slå. Säg istället att det är så jobbigt att vara så mycket upp på bollen så att det är liksom ganska kul att spela golf. En dålig träff. Vad skulle du säga är den största skillnaden? Profilmässigt, skitsamma om en Titleist eller Callaway. Vad tycker du om profilen? Jag tycker att Callaway-klubban ligger så mycket bättre för mina ögon. Yep. Just att den är vidare och inte så hög. Yep. Däremot så känns det som att jag vill typ försöka slicea den. Okay. Sen om det har med utformningen på klubban att göra eller om det är profilen på klubban, det får jag inte svara på. Den upplevs ju också mycket större. Ja, det verkar så. En bra. Den är bra. Den gillar. Så kan jag slå den med en 4. Ja, jättebra. Som är 2,40. Jättebra. Det vill jag ha. Jättebra. Ska vi jämföra lite då? Det är bolldata vi kommer jämföra. Klubbdatan är mindre intressant här faktiskt. Ja. Och tittar man på de här olika så ser vi att det är lite skillnad på de här, eller hur? Det är ganska mycket skillnad. Väldigt mycket skillnad på vissa saker. Exakt. Ska jag säga. Och tittar man på det, den som är absolut längst totalt, det är ju fairway 4 med den låga profilen som vi gillar lite grann. Den är också längst i carry. Ja. Jädra skillnad, förlåt det är så, men jädra skillnad bollhastighet. Ja. 148 i boll, det är... Men det är ju, du kommer ju åt bollen bättre, helt enkelt. Tittar vi på det, fairway 3 launchar 13,6. 2,1 i spin, flyger som en driver mer eller mindre. 2,20 carry. Så den är ju kortare i carry än både fairway 4 i GT2 och fairway 4 i Eye Smoke. Så här där har får vi... jag poäng för min döda fairway 3. Ja. Och här ligger ju många. Alltså fairway 3 går inte längre om du inte svingar... Bold statement från mig nu då. Men svingar du inte över 110 med drivern så får du förmodligen inte en fairway 3 att lyfta. Nej. Om du inte skopar bollen extremt mycket, vilket kan funka emellanåt. Den tar vi med oss. Den tar vi ungefär med oss. 110, då får du börja titta på fairway 3. Annars får vi gå på 4. Börja där. Jag tycker det. Ja, bra. Sen kan man ju diskutera vad som händer med den låga profilen. Då kan vi prata lite annorlunda. Men skitsamma. Fairway 5 är det här nu då. Har du högre ball speed än fairway 3. Ja. Och det är ju alltså 3 graders loftskillnad. Vilket borde göra egentligen att den har lägre bollhastighet. Den borde typ ligga på 135 där någonstans. Launchen är den samma.
Men spinnen är betydligt mycket bättre. Carryn lite kortare, inga konstigheter. Totalen är lite kortare också. Så att, tittar man på det här så tycker jag att en fairway 4 är väl det du skulle spela. Speciellt den, om vi tar Titleisten här till exempel, som är kanske lite låg i spinnen. Men du har jäkla bra launch på den. Jag tyckte du träffade bollen ganska schysst där ändå. Faktiskt. Ja, men det gjorde jag. Men den slog jag okej. Men jag tyckte inte om att titta på den. Nej. För min del, och nu är inte detta ett test där vi ska hitta en klubba till mig. Nej. Utan det är för att se, alltså jag tycker ändå vi får lite... Hallå? Bara tryck på andra sidan. Så. Bara för att väldigt lite tydligt. Det vi ville komma åt, eller det som jag ville komma åt, det är ju framförallt att se, till exempel, vad händer om vi går upp framför här har vi en fairway 3, här har vi en fairway 5. Det är 3 graders loft. Ja, jag slår den lite kortare. Absolut. Men för min del, att få 1000 varv mer i spin och veta att jag slår den, säg då mellan 2.10 och 2.15. Ja. Det är guld för mig. Nej, men kort och gott, det vi kan se det är att fairway 4 hade passat dig ganska bra i bagen. Med en fairway 7 i och med att jag tycker fortfarande att de är för låga allihopa egentligen. Jag skulle vilja ha fairway 5 för in på en par 5. Ja. Men så när vi kommer upp på 2.30 behöver du flyga pinnen då. Den kanske kan få rulla upp och så kan du prioritera en annan klubba som flyger kanske 2.15 rakt på stickan. Absolut. Där får vi lite ta en diskussion om hur vi väljer att lägga upp vägen. Jag hade gärna sett att du spelade en minidriver nästa år. Ja, men jag kanske gör det. Vi får se. Men kort och gott, bara för att runda av lite. Egentligen väcka en tanke hos er där ute. Att fairway 3 är inte någonting som man alltid måste ha i vägen. Det ska inte vara en sån grej att man har driver, man har fairway 3 och sen kanske man börjar bygga på hybrider eller en fairway 7 eller utility-järn. Utan du kan lika gärna börja med en driver 4, driver 5 därefter. För att mer loft, mer spin ger kontroll. Det har vi varit inne på flera gånger. Och detta är någonstans ändå ett litet format. Lite bekräftelse på att det finns en sanning i det. Och du ser ju bollflykten där uppe till vänster. Alltså, högst av allihopa totalt sett, det är ju fairway 4 i ditt fall. Blå är lite högre kanske för att den är lite lägre i profil. Men ja. Så våga testa lite mer loft på era fairwayklubbor inför 2025. Säger vi då. Ja, och precis. Vill du tillägga något annat? Nej, slopa fairway 3. Slopa fairway 3 helt och hållet. Vi dödar den. Ja. Tack för idag. Hej!